Jag tycker det är så häftigt när man börjar notera liksom magin i det som har gått förbi en tidigare. Ja, det har hänt lite de senaste åren kan man säga. Kommer du ihåg hur du kände ut innan omställningen? Ja, jag kände mig att jag hade lite bitvis ont i magen. Den där har vi redan gjort. Så detta. Ja, ska bara gå och sätta mig. Vad vill du odla då? Va? Vad vill du odla, Sebastian? Jag vill stora morötter. Jag kände väl att det behövdes lite mer i livet än bara sitta i bilköer, åka till jobbet och jobba av 8 timmar, åka hem och vara superbusy. Jag vill ha mer av livet. Därför har vi så mycket växter. För vi inte ska köpa. Ja, precis. Jo, men frö kostar ju pengar. Det är för att det är jätteroligt att odla. Därför är det. Där. Är du med då? Varför gör vi en jordbil? För att först måste man ha jord för att sen kunna plantera. Vad kände du? Vad för förändringar du ville göra i den här omställningen? Jag ville ha mer tid att följa mitt hjärta. Vad sa ditt hjärta? Mitt hjärta sa att jag ville göra kreativa saker. Men det var ganska bra. Jag ville ha mer tid för mjuka värden. Som att vara med mina barn, vara med dig. Få lite mer kvalitetstid till saker som man inte riktigt hann med på vardagar. När man har ett 8 timmars jobb. Och, Då får du köra fram hit. Pip. Bo. Pip. Men vad var det vi gjorde från början? Jag minns det som att vi lyssnade väldigt mycket på olika poddar, såg mycket dokumentärer. Just. Och försökte bli inspirerade av andra som hade gjort på andra sätt. Just det. Hur de hade hittat sätt att leva på som kändes meningsfullt för dem. Så började det. Ja, det var mycket YouTube och det var mycket Mandelmans och Netflix-dokumentärer. Men det som vi startade med, det var ju att börja titta på olika delar av vårt liv. Mm. Hur fördelar vi tiden? Vad gör vi med pengarna vi tjänar? Hur mycket pengar behöver vi, kom vi in på. Så tiden var väldigt värdefull. Och vi insåg att även om vi drog in mindre pengar till hushållet, så med de nedskärningarna som vi gjorde i vår konsumtion så märktes det inte ens. Nej, för vi hade ju väldigt mycket egentligen som jag tycker är ganska onödiga utgifter. Det var sånt som man bara drar på sig liksom, och som bara tickar och går och kostar pengar. Men sen var det ju vissa hinder som man tänker så här, hur ska vi kunna leva utan 2 bilar och sånt där. Men det är mycket enklare än vad man tror när man väl börjar fundera över det. Och för vi tyckte att det skulle vara ganska omöjligt i början. Men sen när vi har vant oss med tanken så var det inte alls lika farligt. Man överlever att ta cykeln ett par gånger i veckan till jobbet. Det är helt okej. Och så får man motion på köpet. Ja, men förutom att titta på vad vi verkligen la pengarna på och försöka göra andra val och se att det funkade att leva på mycket, mycket mindre.
så gick vi ner i arbetstid. Mm. Jag flyttade hem med verksamheten. Mm. Och du gick ner till 75%. Mm. Och när vi fick den tiden, då kändes det som att vi kunde börja skapa de här sakerna som vi hade drömt om. Vi kunde börja odla våran mat. Nej, men att odla våran egen mat var ju en stor del i omställningen för att kunna få äta mer giftfritt och äta mer vegetariskt. Mm. Till en början så var det ju så att vi tänkte så att vi ska äta mer vegetariskt. Och så slutade vi med kött. Mm. Som en del i det. Det blev liksom naturligt på något vis. Och du gick en odlingskurs. Jo, men precis. Jag fick ju tid och ork till att utbilda mig och så att vi kunde skala upp odlingen hemma. Och det vart ju, vi började ju leta varenda kvadratmeter för att odla på. Men vi har ju faktiskt en villatomt. Vi bor ju inte på landet med flera Nej. hektar mark, utan vi lyckas ju faktiskt odla väldigt mycket. Mm. Med allt ifrån odlingslådor till friland och det går att trolla på varenda yta i princip. Vad är det här? Ja, Vad var det? vad? Det är hästbajs. Är det? Ja. På riktigt? Ja, Nu rörde jag. det är ingen fara. Det är så en jord, det blir jord efter ett Men tag. är det hästbajs? Ja, här. Ew! Här. Det blir jord efter ett tag. Ew, pappa! Det är kul med omställning. det är spännande, alltså det är riktigt spännande med omställning. De här jalapeñosen. Jag tänkte vi kunde lägga in dem. Sån här picklad jalapeños. Det är jättegott. Det är fantastiskt. jättegott. Det kanske är det mest spännande vi har gjort Ja. i livet någonsin. Ja. Det är kul att skaffa barn, absolut. Det var spännande. Men att ställa om livet till att leva det så som jag känner att jag vill leva det. Ja. Det är ju magiskt. Varför tog det så lång tid innan vi kom på det? Det brukar jag tänka på ibland. Jag skulle komma på när jag var 20. Liksom. Nej, då hade du inte träffat mig. Så Nej. Hela färgskalan. jag ser mina färger. Ja, de där var turkosa, eller hur? Det har gått några år. Vi har ju gjort en omställningsresa under ett par år nu. Mm. Motherfucker! Tjaba! Vad skulle du säga är den största förändringen i ditt liv? Den största förändringen det är att jag känner mig fri. Mycket friare. Jag känner mig friskare. Jag känner mig gladare. Var är vi någonstans? Vad är vi? Osterby. Osterbo. Auransdalen. Aurlandsdalen. Det är otroligt hur stort det kan bli med små förändringar. Det känns helt otänkbart idag med det liv vi levde förut. Jag känner mig mycket mindre stressad. Jag har en högre lägsta nivå på allt jag gör, känner jag. För att jag kan vara mer närvarande. Nu har du jordhög. Hon hoppade nämligen i jord. Okej, bra. Ska du gå upp eller ska du ligga där? Jag vet inte om du får gå upp också och dansa. Vi får se. Hela gänget. Alla får massage. Så, varsågod. Så nu. Det känns helt fantastiskt att få ta hit mina kunder till växthuset och till den här gården som vi har byggt upp. För det är en sån magisk plats att hämta energi ifrån och inspiration. Så att få göra mina behandlingar här är
fantastiskt på alla sätt. Och jag slipper dessutom pendla in till stan. Och jag får visa människor den här platsen. Andas in i mitten. Andas ut. Andas in. Pressa ner tårna i mattan. Jag känner också att vi har gjort så mycket inre resor. Vi har blivit av med många programmeringar och det känns viktigt idag att göra. Det känns nästan som att det blir en sport. Att liksom rota fram gamla programmeringar som man haft och bara krossa dem och bygga upp dem på nytt. Det är så häftigt. Så häftig känsla. För att vid något tillfälle i livet då var man nästan rädd för förändringar och bara kände så här, det här var läskigt och så. Och att man kunde ha vändat det nu till att fan vad roligt, nu kan vi göra förändringar liksom. Och ofta är de här gamla programmeringarna, de är helt galna när man liksom bryter ner dem och liksom studerar vad är det här egentligen. För det är befriande att göra sig av med gamla föreställningar. Och sen så får man en ny upphottad version. Hej, hur mår du? Är allt bra? Söndag kväll, nu sitter vi här, vi har haft folk här hela dagen. Ja. Det har varit en helt magisk söndag. En sån permakulturblitz. Hur många var vi? Vi var 15 stycken. Ja, 13-15 stycken. Folk kom med växter från sina trädgårdar. De kom hit med kratta, spade. Ja, det var fantastiskt. Ja, men det var ju verkligen en lyckad första permakulturblitz som vi hade. Alla kämpade verkligen på. Jag tror inte det var någon som var pigg i kroppen dagen efter. Nej. Kanske härlig i sinnet, men precis. trött i kroppen. Vi ser fram emot att bygga vidare på det som vi påbörjade på blitzen. För Ja, det var mycket precis. som påbörjades. Alltså grunden är redan lagd så att det är lätt att bygga på då. Men det är härligt, när alla får lite fria tyglar sådär. Att bara gör något bra liksom. Och gör som ni vill liksom. Och då blir det så himla härligt för att då kommer ofta så här kreativiteten fram hos alla. Och då blir de tycker det är roligare och resultatet blir fantastiskt. Som till exempel den här trappan då. Som ser ut som en gammal stentrapp från romartiden. Det är så häftigt. Riktigt hantverk. Jag tror när folk får den här uppgiften eller möjligheten att skapa själva, då blir det från hjärtat, det blir med kärlek och då kan det inte bli dåligt. Det kan inte. Nej, det är svårt att tänka. Och speciellt då att alla som var här i söndags till exempel, de är här av egen fri vilja och alltså då är det ju också att då vill man ju vara här och fixa. And if you dig in clay soil and carefully take up a piece and you break it open, you will see that these worm tunnels are being used for roots. Because they find one of them and then they have moisture, they have nutrition, they have air, and then they go really, really fast. They can go in deep, and if the root like the place, then it can expand and break up the soil. Och man lär sig så mycket av det. Ja, men det är ju, alltså de här träffarna, det blir som utbildning och skola. Alltså, jag har lärt mig kolossalt mycket under den här dagen. Den här söndagen. Så att det är rolig skola. Det är ju också roligt. Det börjar med permakulturmänniskorna. Ja. Och den föreningen och de som gillar att jobba med de här sakerna och vara på de här trädgårdarna. Men sen så när eventet väl är gjort, som du säger, då är det så många fler som vill vara med och delta, och många som kom förbi här och såg vad vi gjorde, grannarna till oss och sådär, som var wow, kan man göra så här? Ja. Alltså jag har ganska svårt att ta emot, men det var inte svårt. Jag trodde att jag skulle ha en utmaning i att ha massa människor som kommer och jobbar i trädgården och bara
gjorde massa saker för oss. Men det blev så naturligt. Alla var så glada och ville verkligen hjälpa till. Och då blev det så enkelt för mig att slappna av i det och känna wow. Härligt. Ja. Det blir jättefint. Mm. Få öva på det mer. Mm. Det gör ju att man vill jobba vidare med trädgården på alla ställen som vi har startat. Ja. Jag kände mig superinspirerad. Plus att jag kände mig supernära de människorna som var här. Mm. Att man liksom... Ja, det blir ett sätt att socialisera. Ett jättefint sätt. Ja. Vi har skapat en magisk plats och vi har gjort stora förändringar. Nej, men jag tycker att vi har uppnått det vi hade en idé om vad vi skulle uppnå för flera år sedan. Det känns som att vi är där. Och det är fortfarande en plats att växa på och utvecklas i. Och det är jättespännande. Jag behöver ju någonting som är i rörelse och att det är under utveckling. Jag med. Ja. Och det känns som att vi har mycket kvar att göra på den här platsen. Men vi har kommit en lång bit på väg och det känns jättebra. Vi kan göra det i våran takt. Mm. Om man går till en bondgård så brukar de alltid ha liksom fullt med hösilage eller ensilage eller någonting. Och så har de lite hål i plasten. Och då kan man faktiskt få hämta det gratis. Så det här är guld värt. Det är ganska häftigt när vi kollar på på bilder från både på oss själva från förr och vårt liv då jämfört med nu. Alltså, vi har ju satt på oss ett par nya glasögon. Mm. Så att vi ser världen på ett nytt sätt. Mm. Och det känns inte som det går att ta av de där glasögonen nu. Det gör det inte, nej. Nu känns det så svårt nästan att säga vart vi har kommit. För nu är det här så normalt. Mm. Det som vi har byggt upp. Mm. Alltså vi har ju byggt ett liv som vi inte behöver ta semester ifrån. Det börjar bli lite blåbär. De amerikanska blåbärna. Fast det här är första säsongen som vi har de här. Och så nästa år då kommer det vara fullt. Det är ingen väg tillbaka. Nej. Nu. Gäller att ta dem innan barnen hittar dem. Sen kan jag säga att i framtiden så vill jag se ännu mer av gemensamma projekt med vänner och grannar och människor som vill samma sak som oss. Känns jättekul. Och jag tror vi har ju sett i de här tiderna, i coronatiderna, att vi har ju skapat en viss resiliens i och med alla omställningar vi har gjort på alla plan. Vilket har varit som ett litet kvitto på det vi började att göra för några år sedan. Just det. Vad känner du? Jag känner att jag vill ha mer frihet ytterligare i framtiden. Jag vill kunna ta hand om odlingar och allt det som vi har skapat här mycket mera. Så att lämna lite mer lönearbete och göra det vi har byggt upp här. Ägna den tiden åt odling och ta hand om barnen, ta hand om våra djur och bara ha det gött. Ta hand om den här platsen som vi har byggt upp. Ta hand om oss själva. Absolut. Det här är en resa som vi är på. Inget race. Och den här resan kommer fortsätta. In i framtiden.
where all the magic happens.